Jag heter Kristina Alexandersson, nu har jag sagt det 3 gånger tror jag, kanske 4. Och när vi såg regeringens beslut om att digital kompetens skulle in i läroplanen så hade vi redan påbörjat vårt arbete med vad ska vi egentligen göra för att stärka skolans arbete kring digital teknik, internet. Och det här är ett arbete som vi på Internetstiftelsen har på med en lång tid. Vi började vårt arbete redan 2008 när vi startade vår skoltävling Webbstjärnan. Men vi bestämde så här, men hur ska vi liksom göra om det här? Och vad ska vår roll vara i skolans digitalisering? Vår roll är inte att stödja alla delar av skolans digitalisering. Vi kommer inte att stödja den delen som handlar om internetinfrastruktur, till exempel behovet av enheter. Vår roll är heller kanske inte att alltid ta fram de bästa digitala resurserna eller verktygen. Utan vår roll som vi såg det och vår erfarenhet, det var att vi kanske faktiskt kan göra ett material som stärker elevers digitala kompetens. Vi kanske kan vara ett komplement till allt det som Skolverket redan gör. Så att när vi väl satte på vår kammare så bestämde vi oss för att vi ska ta fram en lärresurs för lärare som handlar om hur kan man arbeta med digital kompetens som kunskapsinnehåll och som liksom färdighet. Och det blev en tjänst hos oss som heter digitala lektioner. Och nu tänkte jag ge en liten kort bakgrund till digitala lektioner. Lite jättekort om Internetstiftelsen. Och framförallt ge er en överblick av vad som finns på den här resursen. Och hur vi har tänkt när vi har byggt den här resursen. För nu har vi hållit på med det i ett år och nu är den så gott som färdig kan man säga. Ja, ni har kommit till oss här på Internetstiftelsen i Sverige. Det är vårt huvudkontor som ligger här. Vi har en stiftelse som startade 1997. Och vårt främsta ansvarsområde från början det var att administrera toppdomänerna. Eller den svenska toppdomänen .se. Och det gör vi i affärsdrivande verksamhet. Men vi är en oberoende, obunden stiftelse. Och stiftelser de styrs av en urkund. Och i vår urkund står det att vi ska främja kunskap om internet. Och i det arbetet så gör vi då såna här utbildningstillfällen och insatser för skolan. Så att vi har liksom en tudelad uppgift att administrera toppdomänen och hantera alla adresser som slutar på .se.nu. Men vi ska också förstärka era kunskaper och er förståelse kring internet. Vi är inte en statlig stiftelse utan vi är en privat stiftelse. Så vi styrs precis som alla andra stiftelser utav vår urkund men inte utav någon annans uppdrag. Vi har ingen annan uppdragsgivare. Vår vision skulle kunna sammanfattas till att vi vill att alla i Sverige ska vilja, våga och kunna använda internet. I mitt arbete som handlar om att arbeta med skolans användning av internet och öka kunskapen och förståelsen för vad internet och digital kompetens är. Det är en ganska långt arbete som vi har pågått på Internetstiftelsen. Det startade med att man 2008 tyckte så här att ja, men det här internet finns ju och skolan tycks inte använda det i någon högre utsträckning. Man tycks liksom använda det för informationssökning men så mycket mer kunskap eller liksom användning gör man egentligen inte. Så 2008 bestämde vi oss för att vi ska stärka liksom förståelsen för hur webben fungerar. Och genom att man får möjlighet att skapa innehåll och skolarbete på webben. Och så startade vi en skoltävling som hette Webbstjärnan. Och skulle jag titta på Webbstjärnan i backspegeln så skulle jag säga att här börjar vårt arbete med att stärka skolans digitala kompetens. Fokus i den här skoltävlingen det blir färdigheter i källkritik, i att förstå hur information blir synlig på webben. Blir kunskaper i att förstå hur man skapar innehåll som är relevant för webben och för någon användare på webben. Så 2008 börjar vårt arbete. 2012 så kommer Internetstiftelsen tycka att skolverksamheten är så viktig så att vi kommer på vår stora konferens på internetdagarna ha ett eget spår. Och det har vi även i år
I höst, i november, så har vi ett spår som handlar om skolans digitalisering och vad barnen faktiskt lär sig. Vad fasiken lär man sig då när man lär sig programmera? Det är jag också ansvarig för. Och jag kan ju passa på att säga då att jag har till exempel bjudit in talare från Finland som har mer erfarenhet av vad programmeringsfärdigheter ger barnen för kunskaper. Vi kommer också prata om digital källkritik på eftermiddagen. 2013 så kommer min kollega att säga så här, ja men det är ju bra att de lär sig förstå hur webben funkar och skapa information på webben. Men barn behöver ju också förstå hur datorer fungerar. Och han startade ett eget litet projekt som heter Barnhack. Och som handlade om att lära barn programmering. Och fokus i Måns projekt, för ni kommer att träffa Måns, det var att jobba med Scratch som verktyg för att få barn att förstå. Ja, men datorer, de styrs av människors kunskaper om hur man programmerar. I mars 2017 kommer beslutet om att digital kompetens ska skrivas in i läroplanen. Och då bestämmer vi oss också för att nu ska vi göra skillnad. Vi vet att Skolverket har sina lärmoduler. De gör fortbildningsinsatser för lärare. Men vem ska fylla det där innehållet som man ska göra i klassrummet? Ja, det kanske vi kan göra. Och så bygger vi en tjänst som vi lägger ut på beta i november 2017 till internetdagarna som heter Digitala lektioner. Den bestod då av 5 lektioner och som skulle på något sätt ge en bild av vad digital kompetens skulle kunna vara för någonting. Det handlar om säkerhet, källkritik, programmering, integritetsfrågor, nätetikett och så vidare. Och nu till det att läroplanen skulle ändras så hade vi tjänsten färdig och idag finns det över 100 lektioner där. Och alla är fokus på grundskolans skrivningar som handlar om digital kompetens. Vi har fokuserat på de stora förändringarna som sker i SO-ämnena, inte så mycket i språken, i matematik, teknik och i svenska. Och här finns det då ett material som man kan botanisera i. Och vår utgångspunkt när vi har gjort det här materialet, det är de liksom beskrivningarna av vad digital kompetens är enligt Skolverket. Det vill säga, det handlar om att lösa problem, omsätta idéer, att ha ett kritiskt ansvarsförhållningssätt till digitala miljöer eller digitala tjänster. Att kunna använda och förstå digitala tjänster och verktyg. Att förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Så allt innehåll utgår ifrån det som Skolverket har beskrivit som digital kompetens. Och så har vi byggt den här tjänsten och så här fungerar den. Vi på Internetstiftelsen har tagit fram tjänsten Digitala lektioner. En fri, öppen lärresurs för dig som arbetar i grundskolan. Här finns det lektioner som täcker alla skrivningar som rör digital kompetens. Vårt mål är att du som lärare ska ha ett stöd och få hjälp med att hitta lektionsmaterial för din undervisning som bygger på dina och skolans behov. När du besöker digitalalektioner.se hittar du lektionerna genom att använda knappen till lektionerna. Då kommer du till en samlingssida där vi har samlat allt vårt material som rör digital kompetens. Men för att du ska kunna hitta det som är kopplat till din undervisning och är anpassat för den årskurs som du arbetar med så använder du vår filterbubbla. Den ligger här till höger. Säg att du är matematiklärare som arbetar på högstadiet och som söker efter lektioner som rör programmering. Då väljer du de alternativen, stänger filterbubblan och vips har du fått fram lektioner som täcker just de skrivningarna som handlar om programmering och som rör digital kompetens. Du väljer den lektionen som heter Programmera ett övergångsställe. Alla lektioner som finns på digitala lektioner är uppbyggda i samma struktur. Det finns en rubrik som beskriver innehållet översiktligt. På alla lektioner finns det instruktioner för dig som är lärare som handlar om lektionens syfte, förberedelser och det genomförande som lektionen kräver. Sen finns det relevanta kopplingar till läroplanen. Lektionsinnehållet finns här nere så att du kan se hela lektionen och ta del av hela innehållet.
Men vill du använda lektionen direkt i ditt klassrum, då finns det en finurlig finess här som heter Visa i klassrumsläge. Om du klickar upp den så kommer hela den delen av lektionen som handlar om instruktioner till dig och kopplingar till läroplanen att försvinna. Och du kan projicera upp innehållet i ditt klassrum så att eleverna kan göra instruktionerna direkt från digitala lektioner. Vi har också tagit fram funktioner som är specifika för din användning av resursen. Du kanske till exempel vill ladda ner lektionen till en PDF för att kunna skriva ut den, kunna läsa den, kunna göra anteckningar på den eller dela ut uppgifterna i fysisk form till eleverna. Eller så jobbar du i Google Classroom och då kan du dela lektionsinnehållet direkt till dina elever via våran tjänst som finns här. Eller så kan du spara ner lektionsmaterialet på Google Drive som du kan redigera och bygga om. Och det kan du göra eftersom lektionsmaterialet är fritt och öppet. Och du får sprida dina bearbetningar helt fritt på nätet så länge du talar om att det kommer från digitala lektioner. Och vill du följa med och få de senaste nyheterna, då ska du scrolla längst ner på digitalalektioner.se, för där finns det möjlighet att signa upp för vårt nyhetsbrev. Det gör du genom att fylla i de uppgifter som vi frågar efter. Och vi kommer skicka ut nyheter till dig som rör digitala lektioner eller kompetensutveckling som vi har för pedagoger kring digital kompetens. Ja, det var en kort genomgång hur tjänsten funkar. Om vi tittar på innehållet rent generellt så tänkte jag ge en överblick av vad vi faktiskt har för innehåll. Jag kommer inte presentera alla lektioner utan kommer bara ge översiktliga rubriker för vad som finns för innehåll. Det finns naturligtvis lektioner som rör programmering. Både programmering som handlar om att programmera avancerade tekniska system som ren fysisk rumsprogrammering. Vi har till exempel en lektion som Karin Nygårds har tagit fram åt oss som handlar om dansprogrammering. Och som där finns instruktioner som man kan skriva upp, sätta upp på tavlan. Och så kan man bygga en enkel algoritm som eleverna kan följa och dansa utifrån. Sen har vi sådana lektioner som den jag visade även i filmen. Som handlar om att programmera ett övergångsställe. Där eleverna i matematik får bygga en algoritm för att kunna styra ett tekniskt system. För hur många som ska kunna gå över. Hur länge man ska behöva stå och vänta på bilarna. På grönt ljus som gångtrafikant och hur länge biltrafikanterna också måste vänta. Och ifall man inte lyckas synka det där så ja, ni får testa. Den är faktiskt jätte, det är både roligt och svårt. Mina barn tyckte det var helt fantastiskt. Vi har också lektioner naturligtvis om digital källkritik. Det som Olof, eller det som vi har kallat digital källkritik, det som Olof pratade om utvidgad källkritik. Vi har valt att kalla det digital källkritik och då har vi också tagit höjd för att man behöver förstå algoritmerna, söktjänsterna. Man behöver förstå hur sökresultaten ser ut och vi har tagit fram material för att man ska kunna jobba med det tillsammans med elever. Här finns det lektioner som utgår ifrån en enkel bild bara för att prata om hur ett källkritiskt förhållningssätt ser ut. Som är framtagna för de yngre barnen men som väl funkar för högstadie eller vuxna också. Och lektioner som handlar om att undersöka söktjänsterna. Hur funkar de? Vad får jag för sökresultat? Och så finns det övningar i förhållande till det. Vi har tagit fram material kring nätetikett. Det vill säga saker som handlar om allting ifrån hur man är en schysst kompis på nätet till vilken lagstiftning som gäller på nätet. Här finns det Karin Nygård som har skrivit om hon har tagit fram något speciellt för oss. De här lektionerna som handlar om, ja, vad finns det för regler här då? Varför har vi lagar och regler? Och utgångspunkten är i klassrummet eller skolan där man utgår ifrån den fysiska miljön för att sen föra över den till den digitala verkligheten. Och så även helt enkelt, vad finns det egentligen för lagar och regler? Och hur gör man om man upplever lagbrott eller kränkningar på nätet. Det finns det också material som Karin har tagit fram åt oss. Det finns en hel del lektioner som rör säker och medveten användning av digitala tjänster. Jag kan inte påstå att jag har sett så mycket lektionsmaterial som handlar om just säker användning.
Ni har säkert sett lektioner som rör, vad heter, lösenord. Men vi har tagit fram material som handlar dels om säkra lösenord, men vi har också tagit fram material som handlar om de här begreppen. Vad betyder alla de här? Vad är en trojan för någonting? Var kommer ordet ifrån? Och den här lektionen är snarare en lektion i semantik än säkerhet. Men semantiken är A och O för att jag ska förstå vad en trojan, en kaka, en candy drop är för någonting. Och på så sätt så kommer jag också kunna närma mig en säker och medveten användning av digitala tjänster. Vi har också tagit fram lektioner som handlar om, den ligger på gränsen mellan nätetikett och säkerhet, som handlar om risker som man kan utsätta sig för. Vem vet, hur vet man vem som står bakom en identitet på nätet? Vilka risker och rädslor upplever eleverna? Och här, vi har många lektioner som handlar just om de aspekterna på internetanvändning. För vi menar att det är A och O för att förstå hur den digitala infrastrukturen fungerar och vilka möjligheter respektive risker som finns med den. Vi har också tagit fram lektioner som handlar om digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Det vill säga, vi har tagit fram lektioner som handlar om att försöka använda och prata med elever om hur internet fungerar. Det här är vår redaktör på Internetmuseum som är vårt museum kring internets utveckling i Sverige. Han har gjort en lektion för oss som handlar om att försöka förstå det tekniska systemet enkelt för mellanstadiebarn kring hur internet funkar, var det kommer ifrån och hur det har vuxit fram. Men vi har också lektioner som handlar om att försöka sätta barnet i fokus kring, ja, vad hände egentligen på internet när du föddes? Och för att få syn på teknikutvecklingen. Och här blir det ju också naturligt även för er som jobbar i skolan att kanske prata om den tekniska utveckling som har skett sedan ni föddes. För det är ju inte så att bara för att mina barn är födda med en verklighet där YouTube alltid finns, att de förstår att när jag växte upp så hade vi svartvita tv-apparater och 2 stycken tv-kanaler. De tittar på mig och säger så här, va? Det är liksom viktigt att sätta det i perspektiv, och det är en del av arbetet med digital kompetens. Både i samhällskunskap och i teknikämnet. Vi har tagit fram material som rent handlar om lagstiftningsfrågor eller liksom hur man försöker reglera eller hur juridiken krockar bitvis med den digitala verkligheten. Vi har tagit fram lektioner som handlar om, kanske man skulle lägga in en nätetikett, får man fotografera här? Det är en lektion som handlar om kränkande fotografering och lagstiftning kring det. Men det är också oerhört viktigt i förhållande till det arbete som ni gör i skolan. Hur man får använda mobiltelefonen, när man får fotografera och inte fotografera och hur man följer upp det. Det finns många dilemman i förhållande till det. Och så har vi också lektioner som handlar om fria licenser eller vilket material man får använda, hur upphovsrätten fungerar och hur den fungerar online. Det vill säga hur svårt det är att förhålla sig till att man faktiskt inte får använda så mycket material. Det här brukar elever, när jag pratar om upphovsrätt, alltid bli väldigt förvånade över, för de tänker att ja, men det ligger ju där, då får man väl använda den. Och så ser ju inte verkligheten. Undrar vad som ska hända här då. Ja, i den här filmen så säger jag att det här materialet är öppet, fritt och för skolan. Det som är spännande med det här materialet, det är faktiskt att vi har byggt en helt öppen lärresurs. Det vill säga, vi har byggt någonting som ni fritt får bearbeta, göra om och sen sprida det. Alltså era bearbetningar. Ni tänker, ja men det brukar jag göra. Ja, det brukar ni säkert göra, men det får ni oftast inte göra därför det finns inga fria licenser på det. Vi har valt att lägga en fri licens på allt vårt material. Det betyder att ni tycker ni att min lektion om candy drops till exempel är himla bra, men man kan göra den ännu bättre. Då kan ni göra om den. Och så kan ni lägga ut den och säga så här, den här har jag tagit härifrån, men den här är bättre så här. Och ni får liksom ta åt er kredden för att ni har gjort om materialet, gjort det ännu bättre. För vi tycker att det är oerhört viktigt att vi sprider kunskapen och ser till så att ännu fler får kunskaper kring digital kompetens. Och vi tror inte att det inte sker i samarbete eller där vi
bjuder på vår kunskap och att ni kan bidra med er kunskap och på så sätt blir internet ännu bättre. Så vi har en öppen och fri licens. Och hela materialet är också framtaget för skolan. Det vill säga, vi har tagit höjd för att ni ska kunna plocka ner i er Google Drive eller på Google Classroom eller på en PDF. Och vi jobbar för att det också ska komma i Teams, alltså Microsofts verktyg. Så att det är på väg en integration även för Teams, så att man ska kunna dela materialet rakt in där tillsammans med sina elever. Men vi är inte riktigt där ännu. Målet med hela digitala lektioner, det är att ni ska få ett stöd i ert arbete, både för era kollegor och för er själva tillsammans med eleverna, för att utveckla en adekvat digital kompetens. Ja, ni hittar materialet på digitalalektioner.se. Och nu vet jag att någon står där längst bak och tänker, yes, nu ska jag få prata om de delarna som jag har byggt, nämligen de delar som handlar om programmering för högstadiet. Varsågod, Måns.